magiska bälte. Men också, det varierar från klubb till klubb hur man värderar sig. Oftast är det så att en instruktör tycker att nu har vi tävlat tillräckligt mycket och gjort riktigt bra ifrån både på träningen och tävlingsmattan. Så nu är det där att gå steg och få med nytt bälte. Men det brukar dröja 2-3 år mellan att sega med att tävla. Medan vissa klubbar har att man ska visa 20 tekniker, specifika 20 tekniker eller 25 tekniker innan man får nästa bälte. Så då är det som är speciellt med brasiliansk rutin, att få ett tävlingsmöte.